Hej och välkomna tillbaka till en ny video. Det blir inte så mycket videos nu för tiden, jag är så trött på att ge massa bortförklaringar om varför det inte blir det. Livet kommer emellan, framförallt det här året har varit så mycket så att jag trodde nästan jag skulle trilla av pinnen med det här gymprojektet som egentligen bara skulle vara öppna ett gym som varit lite mer än så. Men så är det väl med livet. Det går upp och ner som en berg- och dalbana. Fyra album och jag åker här i Kristinehamn och egentligen skulle jag göra den här intervjun med att nu ska vi prata med Latin Kings. Jag tänkte vi fortsätter där vi avslutade förra filmen. Jag får jättemycket DM från folk som skriver att jag inspirerar och motiverar och att jag är en kung och massa saker, och det tack så jättemycket för det. Det är också väldigt många som skriver att de har svårt att finna motivation och att det är svårt att finna energi och att de önskar att de hade min energi. Och jag kan säga så här: det är svårt att ha motivation. Det är svårt att finna energi. Men någonting som är ännu svårare är att vara punk. Att ha ångest och ekonomisk stress. Det är hårt att leva. Livet är hårt. Men det är hårdare att inte ha disciplin än att ha disciplin. Det är hårdare att inte ta risk än att ta risk. Allt i livet är en risk. Allt är hårt. Men om man gör jobbet nu så ökar man liksom risken för, eller chansen att livet blir enklare. Så kom ihåg det hårt att finna motivation och ha disciplin. Men det är hårdare att inte ha det. One eternity later. Nej, nu välkomna ska ni bara, kan ni vara, välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video, håller på att säga. Och det sa jag också precis. Det känns jävligt nice att gymmet är klart. Och ja, det var ett jävla helvetesprojekt alltså. Men nu är det klart och jag har som vanligt 100 andra grejer på gång. Grejen är så här va, att jag har varit jävligt low key om vad jag håller på med sista året. Och jag har så här sinnessjuka grejer på gång. Jonas, vi ska åka till gymmet så ni får se hur det här blev. Ja, så ser gymmet ut. Ja, så var det med det. Jag har köpt Alexander Rasks YouTube-kanal, by the way. Ja,
Ja, nej. Jag ska gå upp på taket, ja. Ni får det så jävla bra, så hörs vi sen.